Så en liten introduktion till partiklar i termodynamik. Det brukar kallas statistisk termodynamik. Börja med ett litet mysterium. Vi pratar om värmekapacitet. Det är alltså det som hur mycket värme det går åt i joule för att värma någonting med en viss ändring i temperatur, delta T. Då har man en viss mycket massa. Som är en proportionalitetskonstant värmekapaciteten. Som fanns alltså tabellerad här. Och slår man upp den för några fasta ämnen. Så får man lite olika värden här. Joule per kilo gånger Kelvin. Men man kan märka att det avtar när man går upp i atomnummer. Så för de tyngre atomerna så verkar det vara mindre värmekapacitet per kilo. Men varje atom väger också mer. Så vi kan istället fråga per partikel eller per mol. Och då ser man att de blir ganska lika siffrorna här. Så Dulong-Petits lag från 1819 är att många fasta ämnen har samma C. När jag förför tabellen per kilo och per mol så ser man att per mol har de samma C. Så per mol verkar ett naturligt sätt att fundera på vad är strukturen hos de här fasta ämnena som påverkar deras värmekapacitet. De verkar vara ganska lika. Men någon av dem är annorlunda, till exempel diamant. Har en lägre värmekapacitet i alla fall. Det är alltså vid rumstemperatur ungefär. Så vad vet vi då om fasta ämnen? Idag vet vi att atomerna sitter i gitter. Man kan ta kort på dem. Det är olika gitterstrukturer för olika fasta ämnen. Den här ritar bara ett enkelt kubiskt gitter. De sitter i sådana här fjäderliknande bindningar. Och termiska energin har att göra med vibrationer. Så i en gas så är det kinetisk energi partiklarna rör sig omkring. Medan i ett gitter kan de skaka kring, vibrera kring sina jämviktspunkter. Och det här är lite överkurs, men Einstein-modellen för ett fast ämne var något som Einstein utvecklade 1907. Och jag tar med det bara för att illustrera att man kan verkligen med grundläggande mekanik, Hooks lag för de här fjädrarna, räkna ut värmekapaciteten från en harmonisk oscillator i kvantfysik. Själva räkningen är överkurs på den här kursen, men just idén att man kan från atomstrukturen förstå någonting om värmekapacitet är ganska viktig för den här kursen. Vad fick Einstein? Jo, det här är direkt från Einsteins artikel från 1907 om specifischen Wärme, som är värmekapacitet på tyska då. Och här är en graf av värmekapaciteten som funktion av temperatur genom en Einstein-temperatur som man kallar det. Så vid Einstein-temperaturen så har fasta ämnen den här värmekapaciteten 3 gånger gaskonstanten som är ungefär 8. Så det verkar stämma ganska bra med tabellen vi såg tidigare. Men man ser att för lägre temperaturer så kommer de här vibrationerna i gitterstrukturen inte att kunna exciteras av energin man har tillgänglig. Då blir värmekapaciteten lägre. Vi kommer se det här många gånger, inte bara för fasta ämnen utan också för gaser. Att värmekapacitet tenderar att öka med ökande temperatur. Så man ser att Einstein-temperaturen för diamant ligger här nere. Så det är ungefär en knapp fjärdedel av de andras värmekapacitet. Som vi tittar tillbaka på listan här ser vi att diamant alltså ligger lägre värmekapacitet för att den har ett hårdare gitter, det är hårdare, det är styvare fjädrar, högre fjäderkonstant. Och bara för er som är nyfikna, det här 5,94 här är att Einstein mätte i kalorier per mol Kelvin. Konverterar man mellan joule och kalorier, joule är vår moderna energienhet, så får man precis det här 24,9 som är alltså det som står här uppe. Hänger inte med på det här så går vi tillbaka till grunden nu. Det här var en avancerad tillämpning av kvantfysik och materia i termodynamik. Nu börjar vi från början. Så från materia vet du, åtminstone med, att vi har en atom för varje grundämne i periodiska systemet. Det finns väteatomer, heliumatomer och så vidare. Så varje ruta i periodiska systemet är ett grundämne och varje motsvarar en egen typ av atom. För att få en känsla för atomära storheter så är det bra att tänka sig att NU, en atomär enhet, är ungefär 1,7 × 10⁻²⁷ kilo. Och vi hade tidigare exempel med ballongen att en heliumatom väger 4 U så 100 kilo blir så här många. Tar man bort en elektron från en jon så får man en energi som har att göra med atomära dimensioner. Så en elektronvolt, energin som en elektron får när den accelereras genom spänningen 1 volt. Det råkar vara den här mängden i joule. Och vi vet att joniseringsenergierna, som är alltså en ganska våldsam process kemiskt sett, att man tar bort en elektron från en atom så det blir en jon. Det är alltså en elektronvolt är ungefär en joniseringsenergi, eller 1 till 10 elektronvolt.
Så energierna vi pratar om här mellan till exempel partiklarna i en gas, det är mycket mindre, kanske en millielektronvolt kommer jag komma tillbaka till. Sen finns det andra former av molekyler. Så tar vi två atomer och sätter ihop dem får vi en molekyl som kallas diatomär. Exempel på sådana är gasformer av väte, kväve, syre. Medan ädelgasen till exempel i gasform är monatomära. Det är inte Ar2 för argon 2 utan det är bara argon. Medan andra är triatomära som vattenånga, koldioxid. Eller ännu fler, till exempel 8 atomer. Som i den här, som med smeknamn kallas kylmedel R134A, som vi kommer att prata mer om. Där det sitter lite kolatomer, lite väteatomer, lite fluoratomer, lite så här. Just det här kylmedlet har låg ozonförstöring, så räknas som positivt. Men växthusgas är det. Den har global warming potential 1300. Slå gärna upp det om ni är intresserad. Vi kommer bara kalla det 134A på den här kursen. Men poängen är alltså att alla de här typerna av ämnena är välkänt vad strukturen är. Och det påverkar deras värmekapacitet. Så vi går tillbaka till en diatomär molekyl. Den kan lagra energi genom att rotera. Som en hantel. Så man har två tunga klumpar med en lätt stång. Så kan den rotera fram och tillbaka. Och den energin att rotera fram och tillbaka här. Ska vi kunna räkna lite på. Den här bindningen är lite som en fjäder som vi sa tidigare. Så det kan också vibrera kring sitt jämviktsläge. Men det kommer vi inte kunna räkna på den här kursen. Det är bra att medveta om att det finns vibrationsenergier. Men vi kommer prata mer om translation, alltså förflyttning, och rotationsenergi. Så vi har translation, någonting som rör på sig. Hela den här masscentrum hos den här molekylen rör på sig. Vi har rotation kring masscentrum för en stel kropp. Och vi har vibration som vi inte kommer prata så värst mycket om. Tar vi den här hanteln nu då. Så den translationella energin, gamla vanliga, en halv mv kvadrat. Skriver vi med rörelsemängden p lika med mv, så har vi det här uttrycket istället. Där massan är totala massan. Medan den rotationella energin, då beror det på varje massa för sig. Man kan skriva en halv mv kvadrat för varje massa. Man kan uttrycka det i det som är naturligt för rotationell rörelse. Tröghetsmoment, mr kvadrat. Och rörelsemängdsmoment, mrv. För varje partikel för sig. Och med hjälp av de här två uttrycken kan man skriva om rotationsenergin här. Stoppa bara in här. Så får man det här uttrycket som man ska kunna känna igen som att det är väldigt likt det här uttrycket. Där man ersatt P med L och M med I. Och det här kommer vi sedan kunna använda då för att räkna ut temperaturberoende värmekapacitet från just att molekylerna kan rotera kring sitt masscentrum. Och det är ett sätt för dem att lagra energi. Och väldigt viktigt för på den här kursen, både för tillämpningar och konceptuell förståelse, är fasövergång. Att det kostar energi att byta fas. Så den kanske mest bekanta fasen är fast ämne. Tänk en isbit till exempel. Inne i isbiten så har atomerna den här gitterstrukturen. Tillför vi energi till exempel genom att elda på isbiten så smälter den. Och i vätskan så kan atomerna röra sig ganska fritt, men de känner av varandra ganska starkt. Och det är som håller ihop vätskan i en droppe till exempel. Den energin som man tillför där kallas smältentalpin. Gåsla upp, entropy of fusion. Finns också tabellerad i kursboken. Går man vidare så förångar man ämnet. Det kostar en energi som är förångningsentalpin. Entalpi är alltså en typ av energi. Och då blir det en gas där partiklarna rör sig väldigt fort. De känner av varandra ganska lite, men ändå. Och den entalpin kallas på engelska det här. Entropy of vaporization, alltså förångningsentalpi. Det kan vara bra att komma ihåg också att ett fast ämne, för den här kursen är det nästan inkompressibelt. Vi försummar eventuell kompressibilitet hos fast ämnen. Medan en vätska räknar vi som ganska inkompressibel och en gas räknar vi som kompressiv. Man kan trycka ihop en gas med exempel en piston. Nu kommer en fråga här som har att göra med det här jag sa. Varför skrev jag bara C för fast ämne och inte CP eller CV? CP är alltså definierat som värmekapacitet vid konstant tryck. CV är definierat som värmekapacitet vid konstant volym. Och varför är det bara C för fast ämne? Det står om i kapitel 4. Här är en liten simuleringsövning. Gå in på den här sidan. Gå in under fasförändringar. Och då ska du få upp följande. Så man ser den här. Det här är ett fast ämne. Och så ser man här hur den
fastämnet vibrerar lite grann. En vätska beskrivs alltså så här, något som rör sig så här, och en gas beskrivs att saker som studsar omkring. Och det jag ber dig att göra här är att gå till fasförändringar och tryck på den här pumpen. Har du förstått partikelmodellen för gas, så borde du förstå vad händer när jag trycker på den här pumpen. Hur kommer du att se det på partikelnivå? Tänk på det och lek gärna lite grann med den här lilla simuleringen som du alltid, alltså kan hitta här på den här sidan. PHET i Colorado. Vad är kinetisk teori för idealgas? Vi kommer prata mer om det. Det betyder att man har punktformiga partiklar. Det börjar med monatomära. Det är ingen växelverkan mellan dem. De känner inte av varandra med krafter. Och vi behöver vara klassisk fysik, inte hålla på med kvantfysik eller relativitetsteori eller någonting annat. Så behövs den röra sig fort. Och då får man alltså medelvärdet som vi sa tidigare. Vi skrev inte ut uttryckligen, men när vi ser kinetisk energi hos partiklar i en gas, så menar vi alltid medelvärdet av den kinetiska energin i alla partiklar. Och det är så det här som beskrivs både i fysik 1 och i fysik 3 går man faktiskt ännu längre och härleder den här ekvationen med medelvärdet. Vi kommer att göra det på kursen, så vi behöver inte kunna det i förväg. Vad får man lära sig då om man gör den här uträkningen, om man gör de här mätningarna av värmekapacitet? Det här är värmekapaciteten per mol vid approximativt nolltryck. Ser man att för ädelgas är den konstant, och för andra ämnen, till exempel vätgas, ökar den. Luft ökar den, vattenånga och koldioxid ökar den. Och den här grafen kommer från Chang och Bowles. Jag tar rita om den lite grann. För monatomära kommer vi kunna räkna ut att värmekapaciteten är derivatan av inre energin. Och då kommer vi få det här uttrycket. Cp är Cv plus R, som visar sig vara en 3/2, för att man deriverar hemma sen på T. Får man 3/2 NK lika med R, som vi ska prata om. Det här. Så då får man i alla fall ett värde som är 20,8 joule per mol Kelvin. Vi kommer gå igenom det här mycket sen, så oroa dig inte om du inte hänger med på det nu. Det är alltså det här 20,8 här. Så man kan först fråga sig, stämmer det? Ja, det är i alla fall mindre än 3 RU som Einstein fick för ett fast ämne. Det är inga vibrationer i en gas kring något jämviktsläge, för det finns inget sånt. Vi kan också slå upp det. Argon till exempel, som en ädelgas. Där står det att 5 R halva, det vill säga 20,8, är precis rätt. Så från en ganska enkel räkning som vi kan göra på den här kursen, kan vi räkna ut värmekapaciteten hos en monatomär gas, till exempel ädelgaserna. Och vi ser att struktur i molekylen ger kapacitet att lagra energi. Så har vi möjlighet att rotera eller vibrera, så har vi mer värmekapacitet, och de möjligheterna ökar när vi går till högre temperaturer. Så för att sammanfatta, värmekapacitet är hur mycket energi molekylerna kan lagra. Fler frihetsgrader, till exempel rotation av stel kropp, ger mer värmekapacitet. En ensam atom, alltså en partikel som den här, inte en stel kropp, har försumbar rotationsenergi. Och det här är nästa video.